Den här kavalkaden av uppmärksammade inslag ur Trafikmagasinet handlar förstås om bilar, men också mycket annat som vi tog upp i Trafikmagasinet. Nu kör vi! Motsatsen till Toyota är Chrysler PT Cruiser, en modell som ska surfa fram på den väldiga retrovågen är det tänkt. Och än så länge ser det ljust ut, för över 500 bilar är redan sålda, trots att ingen har kunnat provköra. 1200 exemplar räknar Chrysler med att sälja i Sverige bara i år. Så vad är det här för sorts kärra egentligen? Tja, den är onekligen svår att nischa in, men importören klassar den som en bil i C-segmentet, golfklassen alltså. Och för all del, under det 30- och 40-tals inspirerade skalet hittar vi teknik från Chryslers minsting Neon. Tack vare den högbyggda karossen är utrymmena i kupén slösande generösa. Bagagerummet går att möblera lite hur som helst och stort är det. Utrymmena i all ära, PT Cruiser är mer en läcker pryl som säljer på design och känslor. Och visst är det kul att formgivarglädjen är tillbaka. För 5 år sedan hade det här custombygget varit en omöjlighet. Välkommen till ett nytt avsnitt ur vår serie med klassiska trafikmagasin från 1978 till 2003. Nu kör vi! Det här är också en BMW-nyhet, fast då är det den större 5-serien det handlar om. När 5-serien kom 88 så sa BMW att den bara skulle ha 6-cylindriga motorer. Men man ska aldrig säga aldrig, för det här är nämligen nya BMW 518. Det är en modellbeteckning som avslöjar att det är en 5-seriebil fast med en 1800 kubiksmotor. Och då har den 4 cylindrar. Men i övrigt känner vi igen den vanliga 5-serien. Och det betyder att den inte är snål på utrustning. Servostyrning, centrallås, inställbar ratt är bara några exempel på en ganska omfattande utrustning. Och i baksätet så hittar vi samma typ av bilbälten med fästena utåt som på de dyrare BMW-modellerna. Motorn är som sagt på 1800 kubik. Det är en ny konstruktion mot tidigare 1800 modeller och den nya motorn ger 113 hästkrafter. Helljusstrålkastaren är ett av specialtyp med mycket lång räckvidd, men 5-serien har också den vanliga typen av H4-strålkastare bredvid. Och då var det väl bara priset kvar. Var hamnar det tro? Jo, på 174 000 kronor. Det verkar inte finnas någon gräns för hur jättelika supersuvarna egentligen kan bli. The Music is a Roush Industries built GM Vortec dual overhead cam fuel injection inline 6 in the new GM Vortec engine Chevy Trailblazer running out of Herzog Motorsports in Lake Forest, California. The 2001 Trailblazer bodied unlimited truck will debut at the SCORE Baja 500 June 2nd through the 4th with 5-time Baja 1000 winner Larry Raglan at the wheel. The unique Vortec inline 6 puts out 600 horsepower. Under plastkarossen döljer sig lätt kamouflerade Chevrolet Trailblazer, en extrem muskelmaskin som verkar flyga fram bland sanddynerna mellan depåstoppen.
Om uthållighetsprov av den här typen verkligen ger oss bättre och pålitligare bilar eller mer är show-off, ja, den frågan låter vi vara obesvarad. Den här knallblå jättefolkan, eller koncept D, ska bli Volkswagens utmanare i den översta lyxbilsklassen. Prototypen är fyrhjulsdriven och bestyckad med en 10-cylindrig dieselmaskin. Premiär nästa höst och priset är okänt. Betydligt mindre spektakulär, men ändå en folkvagn i ordets rätta bemärkelse. Det är nya Skoda Fabia. En 4-meters bil med Lancia-drag kring nosen och en kompakt och knubbig profil. Fabia kommer till Sverige i vår och ska kosta just under det magiska 100 000 kronors strecket. Storebror Octavia har blivit en succé överallt där den säljs, inte minst i Sverige ju. Nu finns den även med fyrhjulsdrift från Sverige. Haldex heter företaget som numera levererar drivsystem till såväl Volkswagen, Audi som Skoda. Spanska koncernkusinen Seat vill vara det ungdomliga alternativet i den allt större Volkswagen-familjen. León heter den här modellen som egentligen är en Toledo i halvkombiutförande. León kommer att erbjudas med allt från dieselmotor och framhjulsdrift till värstingen med V6a och fyrhjulsdrift. Men ser inte den här bilen mest ut som en ledsen hundvalp bakifrån? Ja, mycket lovord över en bil som vi ännu inte haft möjlighet att provköra, men det ska vi återkomma till. Säkert kommer det att finnas en och annan barnsjukdom, för så var det med S40 som ju hade stor premiär för exakt ett år sedan. Första året har inneburit en hel del problem. De problemen säger Volvo att man har en lösning på nu. Men vad har Volvo då gjort? Ja, inte har de byggt om bilen på något radikalt sätt. Vad man har gjort det är, som man säger på fackmannaspråk, man har maximerat toleransvärdena. Och vad betyder då det? Jo, låt oss ta några gummiupphängningar mellan motor och växellåda och i den hjälpram som finns i framvagnen. Så sitter alltså gummiupphängningar som ska dämpa ljudnivå och liknande. De här gummiupphängningarna, de har en viss hårdhet, de får inte vara för hårda och inte för mjuka. Då kom Volvo underfund med att om man hade sådana här gummiupphängningar som var nära maxvärdet, ja, då tog man bort både ljud samtidigt som man också gav bilen betydligt stadigare vägegenskap. Sen hade man problem med avgassystemet som på vissa bilar gav en rumlighet i hela bilen, resonanslåda och hemska vibrationer. Det har man klarat av genom att sätta en svängningsdämpare på avgassystemet. Så var man av med det problemet. Sen tyckte åtminstone vi här på Trafikmagasinet att S40 uppförde sig vingligt i undanmanöverbanan. Och det höll Volvo med om. Så det gjorde man på samma sätt som i framvagnen. Man maximerade toleransvärdena för gummiupphängningar och vips så blev bilen stadigare att köra. Bara under en enda vecka så har det inträffat 3 bränder med motorvärmare. Vi ska titta lite närmare på det här. Ett vanligt fel är att man använder den här gamla typen av kaminer som inte alls är avsedda för att använda i bilar. Och här är det öppna glödspiraler som vi kan se. De här blir glödande. Då är risken stor att inredningen också fattar eld. Sådana här får man helt enkelt inte ha i en modern bil idag. Nej, man måste ha godkända kupévärmare. De ser ut så här. Kan också skilja lite grann i utseende. Men här har man alltså klätt in spiralerna med ett metallhölje. Det minskar brandrisken. En allt vanligare brandorsak är också saltet. Ja, just det. Vägsalt som tränger in i eluttaget på bilens front. Salt och fukt leder strömmen. Det blir överslag. Plast och annat brännbart i motorrummet fattar eld. Och så har vi det här då. Också en allt vanligare brandorsak enligt räddningstjänsten. Nämligen det här är kontakter som glider isär. Det blir glappkontakt och vi kan ju titta på den här. Här har alltså gnistorna hoppat över. Det har blivit en rejäl värmeutveckling. Branden har varit faktum redan innan säkringen har hunnit löst ut. Ja, en godkänd kupéfläkt är alltså en bra början, men ska man vara riktigt säker och garantera sig för att slippa ifrån den här typen av bränder, då ska man också kolla den övriga utrustningen.
Hej och välkomna ska ni vara. Miljöfrågor engagerar verkligen våra tittare. Vi fick många brev som vi berättade att motorvärmare inte ger en bil med helt rena avgaser, Christer. Ja, det gäller förvisso inte, men vi ska strax komma tillbaka till det. Vi ska börja med att titta på en annan sak, nämligen en elpump. Och det är såna här elpumpar som Vägverket Region Norr har satt upp på en del ställen i norra Sverige. Och den servar alltså ett antal såna här stolpar där du kan ta ut el till motorvärmare eller kanske till kylaggregat på lastbilar eller mycket annat. Man stoppar in ett kreditkort, programmerar in vilken tid man vill ha den här elen och på vilken stolpe man vill ha den. Och sen kommer det el så länge man behöver, enligt vad man har betalt. Tillbaka till motorvärmarna så. Och det är på det viset att vi har inte påstått att det är naturligtvis nollutsläpp med motorvärmare. Eller ens efter de mätmetoder som man har via bilprovning när det handlar om HC, alltså kolväten och koloxid CO. Utan vad det handlar om, det är naturligtvis de värdena som är efter en motorvärmare. Och jämfört med en kall motor så ger motorvärmaren ungefär en halvering av värdena. Det ser vi förresten på den här tabellen. Men ännu bättre är naturligtvis att se till att motorn och framförallt katalysatorn är helt uppvärmd. För då får man så att säga ett nollutsläpp på de här värdena. Men det betyder ju inte att det är ett nollutsläpp totalt i avgaser. För i avgaserna finns mycket annan goja, bland annat koldioxid som kommer vid all förbränning. Från din egen grill, från din öppna spis eller från motorn spelar ingen roll. Den här koldioxiden bidrar till växthuseffekten, så det kan vara elakt. Hej igen! Ja, de senaste fyra mildra vintrarna har gjort att däckhandlarna ligger på stora lager av osålda däck. Men däck är färskvara och branschen har tagit fram en märkning som ger besked om när däcket är tillverkad. Efter DOT ser man tillverkningsår och månad. Här står det 383 och det betyder att däcket tillverkades vecka 38 1993. Ett färskt däck. Och det här är viktigt, speciellt när det gäller vinterdäck som ju åldras snabbare än sommardäck. Ett 4-5 år gammalt vinterdäck har inte samma väggrepp som ett nytt. Och det vet däckbranschen, men ändå säljs det däck som legat lagrade sedan både 90 och 91. Däck som redan förlorat sina bästa egenskaper. På senaste tiden så har vi fått många frågor om vad som gäller när man kör släpvagn på vintern. Vilka däck ska man ha i den vanligaste? Har man dubbad dragbil så måste släpvagnen eller husvagnen ha dubbdäck. Ett odubbat släp bakom en dubbad bil kan kosta 600 kronor i böter. Och vagnens ID-handlingar måste vara med. Och det är för att polisen ska kunna kolla att viktangivelserna på vagnens skydd stämmer överens med registreringsbeviset. Värt att komma ihåg när man hyr vagn nästa gång, för den missen kan kosta 300 kronor. Hör du till dem som uppfattar rött ljus som en rekommendation och inte ett krav på att stanna? Ja, tyvärr är det många som nonchalerar trafikljusen. Men nu aviserar polisen hårdare tag. Körkortet kommer att dras in på plats och spärrtiden blir 2 månader framöver för rödljuskörare. Hej igen, välkomna till Trafikstudion. Från Sydkorea kommer den här ganska anonyma bilen som hör hemma i den övre mellanklassen. Den är stor, ungefär som en Volvo 240. Den heter Hyundai Sonata V6. Och den har en omfattande utrustning med lyxprylar som man normalt inte hittar på bilar i den här prisklassen. Priset är 189,9. Elspeglar med uppvärmning är standard. Och skulle man titta in under huven, ja, då hittar vi en V6-motor med bränsleinsprutning. Och den ger 131 hästar eller 96 kilowatt om man så vill. Den är förvånansvärt bensinsnål, drar bara 0,86 vid blandad körning. Ja, Sonata, den är framhjulsdriven, den är mycket snäll att köra, den är lättkörd och den är smidig. Den har förstås både servostyrning och ställbar ratt. Men den har också något så fint som en äkta skinnklädsel som standard. Och vi hittar också värmeautomatik med luftkonditionering. Dessutom mycket, mycket av lyxprylar som exempelvis elfönster, centrallås. Man kan även få den med sollucka. Låsningsfria bromsar är också standard. Men om det räcker för att få upp den i registreringsstatistiken i Sverige, ja, det återstår väl att se.
Påkostat värre var det i Opel-montern. Och ska man lansera en sportbil i samma klass som Toyota Celica och Volkswagen Corrado, då gäller det att dra till sig uppmärksamheten. Det är ganska gott om sportiga bilar på svenska marknaden, men det här konceptet är sällsynt. En sportcoupé med plats för fyra. Den här bilen heter Opel Calibra och kan väl enklast beskrivas som en kupémodell utav Opel Vectra. Det mesta under skalet kommer nämligen från Vectra, även om Calibra fått en egen sportig kaross. Calibra 16V är toppmodellen och den kommer i Sverige att hamna runt ungefär 185 000. För de pengarna så får man en ganska lyxig inredning med sportstolar, ställbar ratt, färddator och elsoltak. Och så här ser det ut i baksätet som faktiskt rymmer två vuxna riktigt bra. Däremot är det sämre ställt för bagaget. Volymen för bagaget är inte särskilt imponerande och lasttröskeln är på tok för hög. Strålkastaren är utav DE-typ med bättre ljusintensitet. Opels GSI-maskin på 2 liter med 4 ventiler per cylinder finns under huven. Effekt 150 hästkrafter. En enklare modell med 116 hästar kommer också att finnas. Ja, visst är väl Calibran en snygg bil. Körsäker är den också tack vare framhjulsdriften. Ett intressant alternativ som familjesportbil. Välkommen till ett nytt avsnitt ur vår serie med klassiska trafikmagasin från 1978 till 2003. Nu kör vi! Vad bra! Ja. Det finns täckning, jag lovar. Det gör det. Behöver ingen vägbana. Det är bra. Tack ska du ha. Tack, hej då! Lycka till! Jag tror jag blir bra det här. Det gör jag säkert. Gammal rekord för 4,5. Ja, varför inte? Det som är det fina när man kan bilar, att man kan bara titta på dem och sen ser man rätt snabbt vad de går för. Ja, en del lägger ner tiotusentals kronor på fyrhjulsdrift. Andra lägger ner stora pengar på hi-fi-utrustningar i bilar. Och det minns han ingen konst att plocka ihop en utrustning för 10-15 tusen kronor. Så här såg det ut för 25 år sedan. Philips 45-varvspelare som vi skruvade fast under instrumentbrädan. Och där kunde vi lyssna på de senaste singel- och EP-skivorna med Elvis och Tommy Steele. Idag är väl det här det vanligaste. Radion med inbyggd kassettbandspelare. Och med transistortekniken så har apparaterna blivit både mindre och billigare. Men nu är faktiskt skivan tillbaks igen. Det här är nästa generation när det gäller musik och underhållning i bilen. Det handlar om kompakt disk, ett system som bygger på laserteknik. Det handlar om digitalt ljud, något som tar allt för lång tid att förklara. Men det blir något av en musiksensation, vill jag lova. För allt från den spröda ljusa diskanten till den djupa rena basen går fram på ett sätt som vi väl tyvärr inte kan återge här i TV. Det här systemet kommer att vara vanligt på marknaden om något år. De priser vi har sett, de varierar. Det lägsta är från runt 5 000 kronor. God kväll och välkomna till Trafikstudion här i Falun och 45 minuter om bilar och trafik.
Så ska vi inte glömma en pigg 50-åring, den här. Det handlar om Hitlers folkbil från 1934, den allra första folkvagnen. Uppdraget var ju att skapa en bil för högst 1000 riksmark och med plats för fyra. Den kom att bli en klassiker och den tillverkas än idag, men nu i Brasilien och Mexiko, och nu exporteras den till bland annat Västtyskland. Miljontals folkvagnar av den här typen har byggts under ett halvsekel. Det här är Volkswagens framtidsbil för nästa århundrade. Trafikmagasinet är slut. Vill ni så ses vi igen om 2 veckor. Tills dess, ha det så bra.